Och nu är vi vid Vikmanshyttans bruksmuseum och vi sitter i annexet och bredvid mig så har jag Anneli Bergman. Visst. Och vi ska prata om Vikmanshyttedräkten, eller hur? Ja, det ska vi göra. Ja, Ja. berätta lite om dräkten. Ja, tillkomsten av dräkten, det var väl i och med att det var nedläggning i bruket. Och vi skulle, sysselsättas. Och sen, det var väl inte förrän 81 eller någonting som vi började med just det här med dräkten. För att då var jag en grupp flickor härifrån Vikmanshyttan som heter Daldrockorna. De ville ha en dräkt. Så på det viset så kom Vikmanshyttedräkten till. Och de här i den här gruppen, det var en folkmusikgrupp, va? Eller Ja, hur? det var det. Ja. Och då fattas det en dräkt. Det fanns ingen dräkt då. Nej, det fanns ingen dräkt. Och hur gjorde ni då? Hur vi gjorde? Vi var väl... Ja, det var ju mest mammor till flickorna. Som kom då och diskuterade då vad de skulle ha och så vidare. Och sen var det mammorna då som sydde dräkten då åt flickorna. Hur bestämde ni hur det skulle se ut då? Hur gick det till? Ja, hur vi bestämde det var att vi hittade förkle. Ett gammalt förkle. Och vi tyckte det var väldigt vackert. Så vi sa så, det förkle ska vi ha till dräkten. Hittade ni det här i någon i Nej, byn, det eller? hittade jag på en second hand affär. Ja. Och vi börjar med det. Så då satte vi upp väv i vävstugan här. Ja. Och sen vävde vi den då. Och sen, vi var ju tvungna att ha något mer än ett förkle. Ja. Så då sa vi att vi skulle ha ett grönt tyg till kjolen. Och var det någon diskussion om vilken färg det skulle vara? Eller var det någonting som ni tänkte på en gång att grönt ska det vara? Jag tror inte att det var någon särskild diskussion. Nej. Utan vi kom överens om att vi skulle ha en grön kjol till det röda förkle. Och den här är ju lite speciell, för den här har ju ett broderi här. Ja. Och det står 1982 AA1. Första kjolen som blev sydd. Första kjolen. Ja. Och det är Agneta Arvidsson. Ja. Och hon var med i den här gruppen. Ja. Och första kjolen 1982. Så var det. Och sen då? Vad kom det till sen för delar då? Ja, sen var vi tvungna att ha en skjorta eller någonting sånt. Ja. Och det var ju en vanlig långärmad skjorta då. Med ett linning här då. Och sen så kom vi på att vi skulle ha ett krås vid halsen. Och sen så skulle vi ha någonting då så vi kunde knyta ihop den med. Ja. Så då blev det här bandet. Och det var ett band jag hade i en bok, men i andra färger. Så då blev det i rött och grönt och vitt.
Och då satte ni upp i bandgrind och vävde? Ja. Eller bandvävstol? Bandvävstol. Bandvävstol. Och sen hade ni väl en sjal då? Ja, men först blev det västen. Först blev västen. Ja. Ja, det var det. Och det hittade jag ett tyg i jag var någon second hand affär i Avesta. Ja. Och det var alltså en jättestor bunt. Och då köpte jag den. Ja. Ja. Ja, så då blev det, då en där västen då. Med snörning i svart. Ja, Med svarta snören. ja. Mm. Visst. Och sen så blev det då sjalen. Och det hittade jag en sjal. Jag hade några vävböcker och så här som jag hittade en sjal. Och jag tänkte så, och den var jättefin. Men då gjorde jag lite nya färger istället. Så att det blev grönt och rött och vitt och sen är det svart här då. Men sen kom ju det här spännet till då. Men man spänner inte fast sjalen med spännet utan Nej. man har det sitter här då. Sätter vi där, där längre upp. Ja. Berätta lite om det här spännet då. Det där spännet gjorde Lars Fredborg. Ja. Jag hade kontakt med honom och han gjorde lite olika förslag och sen fastnade vi då för den där. Vad är det för motiv? Det är hammaren. Hammaren. Ja, är det. Jättefint. Ja. Och han gjorde det här då som silversmed då. Ja. Ja. Vad fint. Så han var väl silversmed på ledig tid. Ledig tid. Ja, Vad fint. visst. Ja. Det var väl hans hobby där. Så det var damdräkten först då, kvinnodräkten då. Ja. Men sen har ju jag en stilig herre bredvid mig här. Ja. Och vi tyckte väl att damen skulle ha en herre också. Så att den här herren nu, det var den första vi gjorde. Och han fick långbyxor och skjorta och väst. Och det där skulle väl vara något mer vardagsdräkt då. Och sen var det en i gruppen nu här, hon gjorde en annan dräkt då till sin man. Och det var väl mer som sockendräkterna med knäbyxor och långrock och så här. Men det finns bara en utav den. Bara en enda. Ja, det gör det. Och så berättar ni också att kvinnan har haft en stickad tröja, men den hittar ni inte nu va? Så men den var i alla fall grå. Den är grå. Ja. Så. Det är den. Och sen är den, det var knappar. Och sen var den inte så lång, utan den var rätt så kort. Ja. Och sen ärmarna då, sen så var den lång mudd då på ärmarna. Du, hur många är det som har såna här dräkter? Vet du på ett ungefär? Hur många är det som har fått såna här uppsydda? För du har ju vävt mycket vad jag förstår. Ja. Vävt både förklädestyg och kjoltyg och annat. Ja. Hur många tror du det finns? Ja, ska jag säga 25-30? Ja. Någonting där i. Men intresset idag då, hur är det för den här dräkten då? Det är ingenting. Det är ingen efterfrågan någonting på den. Inte ännu, men vi får se efter den här filmen nu då. Ja, då får vi hoppas att det blir mer. Ja, Ja. Och om man skulle bli intresserad, vad vänder man sig då? Ja, det är väl Agneta
Ja, som är i hembygdsföreningen. Ja, då. det är det. Så att det är väl Vikmanshyttans Ja. hembygdsförening man vänder sig då. För jag hörde lite att det skulle finnas en rulle med tyg kvar till kjol i alla fall. Ja. Hörde jag viskas lite här innan intervjun. Ja. Att det skulle finnas lite. Ja, sen har vi ju en vävstuga här vet du, så vi kan sätta upp. Ja, vad roligt. Ja. Det skulle bli några till nu. Ja, det skulle vara jätteroligt. Ja. Du, det här var jättespännande att få höra lite mer om den här dräkten. För jag tror faktiskt att det här är den senaste, om man säger sockendräkten som finns i Dalarna. Ja. Eftersom den är skapad 1982. Ja, Jag tror faktiskt inte att det finns någon senare än 1982. jag tror inte det. Stort tack för att jag fick komma och prata med dig. Ja, tack så mycket. Vikmanshyttedräkten. Tack så mycket.